Hej och välkomna ska ni vara gott folk till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag tänkte jag att vi ska bygga in den här ugnen som vi byggde färdigt funktionen på i förra avsnittet. Så att det ser lite snyggare ut så att det inte bara står en stor blaffa här. Så jag tänkte väl att vi ska bygga typ något litet hus runt om den. Så vi börjar väl direkt med det. För det första så har jag börjat smälta lite här. Kan dra igång den. Ja, det där var ju inte meningen. Vi ska... Ja, okej, vi får gå och sova först. Ska göra lite mer såna. För vi tog slut på all stone brick sist. Och sen ska vi som sagt bygga in det så att det ser lite snyggare ut. Jag tänkte en liten trästuga typ eller något. Så kanske man kan sätta en skorsten uppe på sen. Vad tror ni om det? Jag tror det hade blivit ganska bra faktiskt. Men nu ska vi se. Varför låg det sönder? Vi ska bygga ut den här. Så. De där kan jag byta ut sen. Så jag tänkte att vi ska ha väggen så att den går här. Så att det inte blir så jättestort. Men ändå hyfsat. Och sen så skulle vi kunna ha så att det går här. Så man kan komma in och pilla med den om det skulle vara något problem. Det var här det sprängdes creeper sist. Inga trevliga minnen. Jag ska hämta lite mer jord, tänkte jag. Så vi kan fylla ut det. Nej, så. Sen hade vi några sådana till där, perfekt. Här, om väggen går här, så känner jag nästan att vi skulle kunna göra trappan ett steg bredare. Väggen går här. Om vi då gör så. Så blir det så där någonting, så tar vi bort. Ja, det här blir nog bra. För jag tänkte, det är inte så snyggt att ha väggarna, trappan med det här. Likadant, den ska vi byta ut. Gör vi en fuling och fyller ut med kobbel där. Slabs, det tror jag vi hade. Japp, några stycken i alla fall, det borde räcka. Så, och sen gör vi hela den här ett. Ett steg bredare.
Så. Kan man göra. Tänkte om man gör. Okej, där gick den sönder. Då borde man kunna. Japp. Ja, jag får fixa en ny spade. Så. Jag tänkte man ska kunna komma åt allting. För att fixa grejer så lätt som möjligt. Oj, nu blir det mörkt. Jag måste stänga av, därför det är rätt störande. Att lyssna på. Nu när man jobbar här. Det där blir lite väl. Mycket för den att hantera. Då kan man vara här. Jag tror vi måste nog göra ett steg. Skulle gjort en ny järnpickaxe innan också. Jag vill liksom inte använda min diamantpickaxe. Jag vill spara på den så mycket som möjligt. Tills vi har ett enchantment table. Där är en pigmen. Han kommer nog från Nether där. Den måste vi bygga in också. Vi har inte varit nere i Nether typ någonting. Vi var nere i ett avsnitt. Bara tittade lite. Ska du fastna där. Så.
så någonting så går vi och sover. Så jag tror vi måste göra ett steg. Ja. Ett steg längre ut. Eller vad man ska säga. Ett steg djupare heter det. Det är bra när man kan svenska. Så. Då kan vi köra den dörren där istället. Oj, oj. Inte jord. Jag är orolig på att trät inte kommer att räcka. Då får jag gå och hugga mer. Yes, det får jag göra. För vi har inte mer trä. Så vi tar en liten paus, gott folk. Ja, så där såg gott folk. Jag hittade, jag sprang och tittade hos vaktmästarna och de hade lite. Så att jag hoppas att detta räcker nu. Så då var alla piggar lika. Lika höga. Så får vi sticka och sova också. Ja, så där då hade vi sovit. Och jag ska bara fixa till här så att vi har en trappa upp. Till. Ja, in här. I. Så. Thank you.
så kommer vi kunna gå här nu också. Ska göra lite mer släps bara. Gör av hela det där. Det där borde gå, va? Nej, men vi tar bort den. Fixa en bättre lösning till det där sen. Jag måste göra mer. Då fixar vi det. Det där var inte rätt. Där. Jag ska se. Man har det så. Så där någonting. Tak och sånt får vi fixa. Fixar jag nog AFK eller så får vaktmästarna fixa det.
men så där någonting. Jag ska Du behöver någonting där som man inte. Alltså. Nu är det mer estetiskt, men. Så att det ser ut som att man bara kan ramla ner. Då gör jag hellre så att vi har bara. Två trappor och trappsteg. Så någonting. Så då har vi det färdigt så långt, så blir det tak som fixas AFK, tror jag. Inte AFK offline. Men det var allt för idag, gott folk. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!